Ja men tjenare allihopa, we are back in Sweden. Vi är nu hos Lundellhuset, jag sitter i bilen. Jocke skriver till mig såhär, kom ut och kolla, vi har byggt en sak här. Jag ska visa att det är så jävla nice. Men jag åkte förbi och såg där. Ja men ah, shit, ni har byggt en grind. Så jag har ju sett grinden liksom, jag åkte förbi huset Jocke. Men vi ska se lite mer på detalj. På bar gärning, tänkte han åka mitt under jobbet. Nu såg han på fönstret där och sprang ut, fick en precis i tid. Klockan är bara tre, Roga. Går du tillbaka och jobbar? Hon är sex på kvällen. Jag jobbar alltid över. Jag kom på att du så... Ja, jag sa det. Jag såg ju grinden. Ganska självklart när jag åkte förbi liksom. Men den är ju fet. Ja, den är riktigt jävla cool. Så kommer man trycka på en knapp så öppnas den med el. Kan vi göra det nu? Nej, han har inte jobbat ett tag. Alltså, titta på det här. Han har en stol han sitter på när han jobbar. Ja, det är väl klart. Man kan ju inte liksom stå på knä hela dagarna. Det går inte. Rasmus bakom kameran. Tja allihopa! Och så visste ni ju säkert i och för sig, i och med att du startade bloggen. Ja, exakt. Men när Rasmus inte är bakom kameran, då är du framför kameran på din kanal. Japp. Som heter Konstiga bloggen, och Rasmus har faktiskt närmare 200 000 prenumeranter. Ja, snart. Och där gör han videos med sin bror Bossan och den ständigt sinnesförvirrade praktikanten. Men han är älskvärd ändå. Ja. Du har bra kanal faktiskt. Tack så mycket, brorsan. De hittar på lite sjuka saker, så en länk i beskrivningen. Gå in och följ honom. Mot 200 000. Roger har också en YouTube-kanal. Jo, där jag har faktiskt den på riktigt. Ja, där han sitter och... Jonna bara, fan vad skönt, då kan inte folk gå in på våran trädgård. Jag bara, Jonna, vi har inte byggt klart muren, det bara gå in där. Det saknas liksom så här 15 meter mur. Men där är tanken att vi faktiskt ska ha en ännu fetare grind. Ungefär som den här, fast bredare, där man kör in bilarna till garaget. Du har ju velat kasta de här, ska vi göra den här? Ja, hallå, vad fan är de där kvar? Ja, Rasmus hatar de här. Ja, men det är ju det där julgrejer. Kasta inte så där på marken. Kolla vad han håller på med, grisen. Vad fan gör du då? Ja, vad fan gör du? Allvarligt. Han ryckte julpynten och så slängde den rakt på marken bara. Så jävla dåligt. Fy gris. Vet du vad jag har gjort idag? Borsta tänderna. Vilken färg? Fan är gul. Vad är Rasmus för färg då? Nej men, va? Vit. Ja! Nej! Vita, jo! Ja, så jävla vita tänder alltså, det glänser. Man hör i vilket såhär, vit. Vart är morsan då? Där! Det är Gigo. Vart är mamma? Baby! Han gömmer sig. Mamma! Vart är mamma? Mamma! Gigo, ska inte du berätta att du har gått upp i en effektiv gråtid på 50%? Han kan inte skrika mer än i Dubai. Jo. Va? Mycket mer. Baby! Jag hörde inte här i köket. Mamma! Baby! Gör det. Det här är så orimligt ologiskt. Varför sitter du under bordet? Jag gömmer mig. Har du fått in Daniels hand i dig? Det här är någonting som Daniel skulle göra. Du avslöjade mig. Ja, det gjorde han faktiskt. Skulle du säga hej till tittarna? Hej, hej. Då kan du berätta vad vi ska göra idag. Idag så ska Olivia testa på att vara barnvakt. I och med att Rasmus var där så har vi sett så många kommentarer från er. Att ni bara, kan inte Olivia vara där, kan inte Olivia vara där. Så man ser kontrasten, och jag kan verkligen garantera er, det här kommer bli kontrast. Och i och med att barnvaktsjobbet går vidare till nästa person, så tänker jag att det är dags för dig att få din feedback. Så följ med mig. Vill du börja med det positiva eller negativa? Rata mig först. Ja, du svär lite för mycket. Är inte du, för fan. Helvete. Det tänker jag inte på själv, det är inte min mening. Fast det gör jag också, så ja. Jag kan egentligen inte klaga på dig. Nej.
Du mutar barnen, det är inte en smart taktik, för du är kört. Ska vi äta godis, barnen? Godis! Det positiva, de hade kul med dig. Ja. Och du var faktiskt här. Videon var till jättepopulär i detta nu. När vi spelar in det här så har videon när Rasmus var barnvakt över 500 000 tittare. Woo! Det är bra, det är en applåd! Men jag tror ju att Olivia kommer fixa det här relativt enkelt. Men barnen är i sina värsta perioder. Oh. Gigo gråter och skriker mer än någonsin. Och Luna Bell börjar bli rebell. Nej. Kommer en kram, en pusta. Ja, oh, så ja. Kan jag få en puss? En puss. Ja, jag skulle säga att det luktar bajs. Du får börja med bajsblöja, grattis! Vi lämnar dig och en bajsblöja. Nej! Hallå! Hallå! Aj! Jag fick en lock istället som vanligt. Mm, älskar dig! Älskar dig! Älskar dig! Älskar dig! Älskar dig mer! Hjälp inte henne nu! Nej, jag ska inte göra det. Jag kommer bara filma. Ja. Så att Rasmus är så jävla mycket till hjälp. Nej, men du var ju helt ensam. Ja. Ja. Har du hörselskydd någonstans? Ja, vi hör det. Luna Bell kan visa. Ja, bra. Vi ska åka ner till vattnet och bedriva otukt. Alltså shit, vad skägg jag har. Var kom det här ifrån? Det bara poppade upp nu. Nej, men jag ser helt sjuk ut. Det är jättemycket skägg. Det är jättefint ut. I alla fall när ni skrev att Olivia skulle vara barnvakt, då tänkte vi att ni ville se en sån video. Att vad fan, det är väl inte så kul att se. Alltså, Olivia gör ju det med förbundna händer. Mm. Rasmus är lite mer kaos. Men vi får se, de är inne i kanske den värsta perioden sedan de föddes båda två. Och sen så är det ju en tid på dygnet som är lite kaos. Ja, när de kommer hem från förskolan är trötta och gnälliga. Mm. Men fy fasen, min skägg, det här, nej. Vad är du här? Vad jag gör här? Jag ska filma dig. Nej. Jo, det ska jag. Olivia ska vara barnvakt. Ska vi gå upp och leka på ditt rum? Ska du åka på... Nej, jag är inte barnvakt idag. Lunit, har du några hörselskydd till Rasmus? Kan du visa mig det sen? Bra, tack. Ska vi börja med att byta hans bajsblöja kanske? Åh, är det en diskolampa? Lyssna, lyssna. Giggo, han skriker ju som fan, eller hur? Ja, har du någon hörselskydd, Rasmus? Men jag har hörlurar till dig. Ja, tack. Kan du hämta dem? Ja. Är det hörlurar? Men då måste jag inte göra. Jag har någonting. Ja, kan jag få låna dem? Men de är där nere, de andra. Vart är de då? Men de är där nere. Ska vi hämta dem då? För ja. Rasmus får ont i öronen, liksom. Skitont i öronen. Ja. Ja! Ja. Ska jag hämta något? Våtservetter. Ska jag? Ja, de tog slut. Och han har bajs i hela rumpan. Nu ska jag hjälpa dig. Nu ska du hjälpa. Nej, Linus, du kan hämta våtservetterna. Ja, jag filmar. Olivia, hämta våtservetter. Men jag ska gå ner och hämta hörlurar. Ja, vi ska först gå ner och hämta hörlurar. Nej. Så vi kommer snart. Vi kommer snart. Åh! Tack så mycket. Det är jag och min hörlurar. Men du kan få låna dem. Tack så jättemycket, Lennis. Nu slipper man höra Giggo skrika. Men jag... High five. Vi är bäst. Vad fina ni är. Ja. Slipper vi höra Giggorna skrika. Ska vi gå in och leka lite rum? Jag lackar måla på min kin. Nej, det är inte så bra att göra det. Jo, det är bra att göra det, Lennis. Du kan få måla på Rasmus kin. Ska du måla? Ja. Färdig. Färdig? Då ska jag måla av dig då? Nej, det var du färdig. Ja, du ska också måla. Kör på. Nu vart det jag som har barnvakt här, hör du. Ta hand om barnen. Ska jag på båda kinderna? Ja. Kör på bara. Färdig. Tack. Ska vi måla på lillebror? Ja. Kör. Nej, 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 nej. Hur vill du gå ner och baka?
Äta godis kanske? Du mutar barnen, det är inte en smart taktik, för du är det kört. Jaha. Nej, det får man inte göra. Nej, det får man inte göra. Ska vi gå ner och baka eller? Nej, jag ska inte med dig. Japp. Nej, men det är väl dags att börja glida hemåt snart. Mm. Så får vi se hur det har gått med Isak. Var inte Rasmus hjälper henne? Ja, men vad ska han hjälpa till med? Jag vet inte, jag vill ju att hon ska få ett lite kaos i alla fall. Lite svettat slita. Ja, men jag tror ju att de är mer kaos när Rasmus är där. Ja, men det hoppas jag. Ja, för då blir de lite vildare. Nej, jag fick våpa på mig. Jag lockar det här lite mer. Men jag tror det räcker det här. Där. Ja, vi har en max på 133 decibel. Det går inte ägre. Först slickar jag på fingret. Så, sen doppa. Och sen slickar jag. Är det gott? Mm. Nu slickar jag. Mm. Ska vi ha en... Du kan ju baka det bäst. Det är bäst. Vi kan ta den också först. Sen kan vi torka bort henne. Ifall du blir klädd igen. Du kommer bli klädd igen kanske. Men du var jätteduktig. Ska vi torka först? Så kan du knäcka sen. Men jag kan du göra. Ska jag hålla i den här? Och så knäcker du. Jag vill inte. Nej, du behöver inte. Nu ska vi ha i lite choklad. Det är en riktig chokladkaka nu. Nu ska vi i med smöret. Vispa det nu när jag häller i det här. Så häller jag det långsamt och så vispar du samtidigt. Vi ska se om Olivia tycker den var god. Olivia, smaktest. Vi smakar samtidigt. Sönder en plastskål! Alltså det är det sjukaste jag varit med om. Det här är plast. Ja. Och han tog sönder en plastskål. Ja, jag kan säga det är inte första. Den är inte färdig nu, den är färdig snart. Men jag tänker att vi kan bjuda mamma och pappa på varsin bil och komma sen. Så kan vi duka upp fint på bordet. Tänker att vi ska göra någonting kul med deras bitar. Ska vi kolla lite skafferi? Ja, gör det. Du får hitta något. Ja.
Alltså vi har sprutgrädde. Det har vi sprutat på grädde och sen salt som fan på grädden på deras. Det ska vi kunna göra. Det här. Va? Det kanske inte är helt klart. Vad tycker du? Vi kör. Ja, vi kör på det. Ja, okej, okay, var brukar Jonna sitta? Hon får sitta där. Okej. Okay. Jag och Jocke sitter där. Ja, så ta en bit till dem. Oj, vad kladdig den var nu, Nis. Kul. Det är fortfarande en smet nästan. Men de kommer gå och titta på min plats. Ja. Oj. Nej. Vi kör bara på Jockes då. Ja. Salt som fan. Ja, salt som fan. Det är hemligt. Du får inte säga till pappa att han har salt. Vi skojar med pappa så han kommer bli så här. Okej, säg ingenting till pappa. Nej men titta! Det var en snygg mix eller nyss. Makaroner och kladdkaka. Ja men det förstår jag. Men det var en snygg mix. Och du fick åka egen. Nej, jag har fått egen. Och du fick åka egen. Var ni på kinden då? Har du målat? Nej. Har du varit har du alltså målat? Nej. Nej men gud vad fan har du De ville måla upp mitt ansikte. Jag var ju meddömd. Medbrottsling. Medbrottsling. Vem är det som har bakat då? Jag. Är det du? Det lever ju upp till kladdkaka i alla fall. Den ser ju faktiskt flytande ut. Vart var det? Var det för att det var otåliga barn? Ja. Ja. Nej men gud. Vad gör du? Har ni prankat honom? Är det bara jag? Ja. Jag förstår det. Så henne smakar inte så. Nej. Nej, vi testar din. Men det är mamma. Ja, jag måste få smaka. Min smakar salt. Hur smakar pappas? Smakar din salt? Har den effektiva gråtiden ökat eller minskat? Eller ligger den på stadig nivå? Den ligger på stadig skulle jag säga. Ja. Får jag smaka lite? Jag gillar ju pasta så mycket. Vad snäll du är. Går du och tror hjärtesalt? Nej! Lämna oss inte i kaoset. Jo. Jag måste vila nu. Gigo. Kommer du att skrika och gråta mycket? Nam. Ingenting. Ska du säga hej då till tittarna? De väntar ju på dig. De är bakom dig. Lennis, de sitter och tittar på dig nu. Säg hej då till dem då.